Jag heter Emelie Zackrisson, jobbar som museipedagog på Göteborgs stadsmuseum. Och jag heter Einar Hansson, arkitekt, stadsvandringsguide, författare av massor av guideböcker och tycker att man ska vara jätteaktiv och påverka sin stad. Ja, vi har pratat om stadsvandringar idag. Jag tycker nog att det viktigaste var att man ska gå ut och vara delaktig och aktivera sig i stadsrummet och att stadsrummet ska vara till för alla och att man kan göra saker tillgängliga om man bara anstränger sig. Tycker du? Jag tycker förstås samma som du, men jag tycker det är så väldigt viktigt att gå ut på stan. Det är ett roligt sätt att skaffa sig kunskap. Man får i sig allt om stan, hur den känns och människor som rör sig och sånt. Va? Vi brukar säga att det äkta sociala mediet är faktiskt stadsvandringen. Då är man ute, träffar folk, kan prata med andra och faktiskt bestämma lite över hur man vill ha det i framtiden.